Och det är första talare David Lång, SD. Varsågod för anförande. Tack, fru talman. Gällande mervärdesskatt så, ja, precis som på många andra områden förresten, så dyker det emellanåt upp hot från EU. Ena stunden så hotar EU-kommissionen att stämma den svenska staten för att moms på porto kan vara ett brott mot EU-reglerna. Och nästa stund så kommer ett stämningshot från EU på grund av våra regler om moms på ideella föreningar. De här båda exemplen är förhållandevis färska. Nu är det ju inte alltid så att de här hoten verkställs, men problemet är i högsta grad principiellt, skulle jag säga, i det här fallet. Sverige bör vara suveränt i skattefrågor och all skattelagstiftning i Sverige ska naturligtvis stiftas i Sverige utan överstatlig inverkan. Dessvärre har vi som EU-land gått i motsatt riktning. Överstatligheten och konsekvenserna av denna överstatlighet ökar successivt. Men det finns ingen anledning att måla allting i nattsvart. Sveriges riksdag har också i flera fall enhälligt verkat för en bromsad utveckling mot överstatlighet på skatteområdet. Dels var det så i maj 2011 att en enhällig riksdag överlämnade ett motiverat yttrande till Europaparlamentet, Europeiska rådet och EU-kommissionen där vi menade att EU-förslaget om en gemensam bolagsskattebas inte är förenligt med subsidiaritetsprincipen. Och vi tycks vara i utskottet också i det mest aktuella fallet eniga i synen på moms för ideella föreningar. Jag var också med i Bryssel under förra mandatperioden med utskottet och vi samtalade med den dåvarande EU-kommissionären Semeta angående momsplikt för idrottsföreningar. Och även den förre finansministern Anders Borg har i EU-sammanhang hänvisat till det svenska folkets urgamla rätt att sig själv beskatta. Så att det finns ljuspunkter i tillvaron och det finns fler exempel än så. För att komma in på Sverigedemokraternas reservation i det här betänkandet så är den i det stora sammanhanget ganska försiktig. Förslaget handlar om att utreda förutsättningarna att harmonisera momsatserna för olika turistattraktioner. Det är så att den differentierade momsatsen inom olika turistnäringar har uppfattats som problematisk på många håll därför att den leder till onaturliga konkurrensfördelar och respektive nackdelar och missgynnar småskalig natur- och ekoturism vilket främst återfinns på landsbygden. Och vi ger i vår motion ett antal exempel på det och konstaterar att landsbygden är förfördelad i det här sammanhanget och småskalighet missgynnas. Ekoturismföreningen har också genomfört en undersökning där man kommer fram till att, citat, dagens system är krångligt, byråkratiskt och missgynnar de mest arbetsintensiva delarna, slutcitat. Så vi menar därför att det behövs en översyn av systemet. Nu lär det förekomma eller pågå en översyn av systemet inom EUs regi, men som jag inledde anförandet, Sverige ska inte vara beroende av EU i de här frågorna, utan det behövs en nationell översyn. Och jag yrkar bifall till reservation 1. Tack. Tack.